Military Weekend är till för dig som är intresserad av att delta i Försvarsmaktens eller en frivilligorganisations verklighet, men är osäker på vad det innebär. Varje Military Weekend är unik beroende på årstid, plats och deltagare. Men du kommer att under en helg få prova på Försvarsmaktens utrustning, genomföra en mängd praktiska saker och få information om Försvarsmaktens värdegrund och olika karriärvägar. Det var för det mesta för upplevelsens skull och få pröva på just militära aktiviteter och få erfarenhet från det. I samband med inryckningen får du skriva in dig. Glöm inte att ta med dig ditt ID-kort eftersom du måste kunna legitimera dig. Helgen är kostnadsfri och du får dina resor till och från inställelseplatsen betalda. Du är också försäkrad under hela tiden du är här. Jag är intresserad av vad Försvarsmakten har att erbjuda. Och då tänkte jag att om jag testar en helg först så får man en lite så här smakprov på alltihopa. Och så får man se, ja, och ställa alla frågor. Du börjar med att hämta ut Försvarsmaktens uniformsystem M90. Och beroende på årstid så kommer en mängd annan utrustning med. Att prova på är att dela den verklighet som soldater lever med. Exercis är en del av att skapa en grupp och samhörighetskänsla, samtidigt som det blir enklare att ha överblick över de som tillhör gruppen. Jag ville veta mer lite om militärlivet, hur det fungerar, om jag ska söka vidare eller inte. Sjukvårdstjänst är en viktig del av soldatlivet. I en skarp situation är det avgörande att man kan ta hand om varandra och att man litar på varandras kunskaper. Det är kunskaper som du har nytta av i ditt vardagsliv också. Här visas exempel på hur man lägger avsnörande förband om någon blivit skadad. Jag tyckte det var fantastiskt kul att träffa otroligt många nya elever och personer här. Även man inte sover så mycket. Vi har haft så här fullt upp hela tiden, så det har varit väldigt kul. Military Weekend ger dig en kort inblick i vad det innebär att arbeta i försvaret. Om du vill bli anställd i en militär befattning, som exempelvis soldat, specialistofficer eller officer, krävs att du genomför en mönstring och går en 3 månaders grundläggande militär utbildning, en så kallad GMU. GMU krävs också om du vill ha ett avtal som hemvärnssoldat. Väljer du att engagera dig i frivilligrörelsen kan du söka medlemskap på plats. Vill du bli specialist i hemvärnsförbanden genomför du en 2 veckors utbildning för frivilliga, en så kallad GUF. Hundförare, stabsassistent, sjukvårdare, signalist, underrättelsesoldat och båtförare. Om du upplever att du just nu inte kan avsätta tid för en befattning i försvaret så finns det möjlighet till engagemang i frivilligrörelsen. Här kan du få vara instruktör eller fördjupa dig inom ämnen som exempelvis ämnen inom försvars- och säkerhetspolitik. Försvarsmakten verkar dygnet runt och under hela året. Därför måste man kunna ta hand om sig och sina kamrater i många olika situationer. Och det är inte alltid ett varmt hus står till förfogande. Jag ville testa en verklighet som man inte stöter på i vardagen. Under helgen får du möjlighet att känna på den träning som genomförs för att man ska kunna hålla sig i form. Du kommer också att få testa några av de fysiska krav som ställs på blivande soldater. Du får också prova den personliga materiel som soldaterna bär. Om jag beslutar mig för att gå vidare så kommer jag nog gå GUF. Då är jag intresserad av att bli hundförare. I samband med avslutningen får du möjlighet att registrera dig. Då får du senaste informationen om tillfällen för mönstring, GMU, hemvärnsförband och annat som du kan behöva när du bestämt dig.